Väckarklockan ringer tidigt. Jag hör den mjuka tonen, försöker inte väcka alla på en gång. I sovrummet är det fortfarande mörkt. Jag gnuggar ögonen, sätter fötterna på det kalla golvet. Barnens ljud hörs redan i hallen. Små steg, viskningar och ett litet skratt. Jag lämnar rummet långsamt. Köket känns tomt först. Jag slår på lampan och börjar förbereda frukost. Jag tar fram bröd och marmelad, tar smör ur kylen. 3 koppar till barnen, 1 glas juice till var och en. Cerealpaketet öppnas försiktigt. Ingen mjölk spills idag. Jag skär äppelbitar och lägger på en liten tallrik. Plötsligt öppnas köksdörren. Ett barn springer in, trött men ivrig. Kan jag få sylt på min macka? Frågar hon. Självklart, svarar jag och smörjer sylt på brödet. Storebror kommer in efter. Han gäspar och vill bara ha sin chokladmjölk. Minsta pojken gråter. Han hittar inte sin leksak. Jag böjer mig ner och kramar honom en stund. Vi letar sen, viskar jag. Medan barnen sätter sig smörjer jag fler mackor. De små retas försiktigt. Ge mig min sked, ropar en. Nej, det är min, svarar den andra och fnissar. Deras fnitter fyller rummet. Jag försöker hålla ordning, räknar snabbt i huvudet. 3 barn, 3 tallrikar, 3 glas. Inga fel. Jag hör klockan ticka. Tiden går redan fort. Jag måste snart väcka de stora barnen. Jag lägger en skjorta på stolen och tar fram strykjärnet. Med snabba rörelser slätar jag ut tyget. Samtidigt ropar jag mot hallen. Kom igen, det är dags att vakna. De äldsta kommer långsamt, fortfarande sömniga. Jag kontrollerar deras väskor. Skoldag idag. Har de alla sina böcker? Jag ser på de små. Har ni borstat tänderna? Frågar jag. 2 fnissar, en skakar på huvudet. Gå nu, jag hjälper till snart. Skjortan är klar. Jag knäpper den snabbt på min äldste son. Han grymtar lite men tackar mig ändå. Jag ser på listan med dagens tider, letar efter något jag kan ha glömt. Det är redan livligt i köket. Små röster, skedar mot porslin, någon tappar sin servett på golvet. Jag lutar mig mot väggen, tar ett djupt andetag. Där ute stiger dagen långsamt fram. Nu börjar allt gå snabbare. Jag letar efter alla skolväskor. En står i hallen, en annan under köksbordet. Jag packar deras lunch och några extra äppelskivor i påsar. Yngsta dottern påminner mig försiktigt. Får jag min lilla kaka idag? Jag stoppar ner en liten kaka i hennes väska och känner hennes glädje. Sonen springer upp för trappan. Jag hittar inte mina strumpor, ropar han högt. Jag rusar efter och hittar dem mellan hans böcker. Tack mamma, säger han och skrattar. Barnen samlas i hallen med jackor och skor. Jag knyter skosnören och vi hjälper minstingen på med mössa. Har ni borstat tänderna nu? Frågar jag och ser strängt på dem. 2 av barnen nickar snabbt men jag anar ett busigt leende. Vi går tillsammans mot badrummet. Tandkräm sprutas på golvet men de borstar. Jag torkar upp och skrattar lite. Skölj ordentligt. Ute i hallen är det kallt. Jag klär på mig jackan, tar nycklarna och hjälper barnen att bära sina väskor. Vi går i en lång rad på trottoaren.
Snön ligger kvar i små högar längs vägen. Håll handen ordentligt, säger jag till den yngsta. Vi stannar vid övergångsstället. Bilar kör förbi. Jag väntar in grön gubbe. Alla barn står tätt intill mig. Den äldsta ler. Nu är första dagen med nya fröken. Jag böjer mig ner, rätar till mössan och ger dem varsin puss på kinden. Ha en fin dag, viskar jag. Vi närmar oss skolan. Det är mycket folk, många föräldrar med barn. Alla är lite stressade, alla kramas snabbt vid porten. Jag ser på mina 3 barn, deras små ansikten så allvarliga och förväntansfulla. Jag släpper taget om deras händer, vinkar en sista gång. Plötsligt är det tomt omkring mig. Barnens röster hörs längre bort. Jag står kvar en stund utanför skolan, känner luften mot kinden. Hemvägen känns ovanligt tyst. Inne i huset hörs inget. Jag sätter mig vid köksbordet och andas ut. Mobilen surrar mot bordet och en påminnelse blinkar fram. Jag läser snabbt igenom dagens möten, känner ett lätt tryck i bröstet. Disk i vasken, damm i hörnet. Jag ställer in en ny kopp kaffe. Solen står lågt när jag kommer till skolgården. Barnen springer mot mig, ryggsäckarna studsar. Ett av barnen ser lite ledsen ut. Jag sätter mig på huk och frågar, vad har hänt? Hon säger tyst. Jag tappade pennan och fick ingen stjärna idag. Jag stryker henne över kinden och säger, imorgon får du en ny chans. Sonen viftar med teckningen han gjort. Titta mamma! Jag berömmer honom och vi går tillsammans hemåt. Hemmet känns genast fullt när vi kommer in. Skor sparkas av, jackor hamnar på golvet. Alla pratar samtidigt. Får jag måla nu? Frågar minstingen. Jag måste öva på piano, säger den äldsta. Jag delar ut papper och färger till de små vid köksbordet. Idag målar vi djur, säger jag. De skrattar, blandar färger och droppar vatten på duken. Färger flyter över bordet. Någon spiller ut ett glas. Jag hämtar handduken, torkar snabbt. Den äldsta sitter i vardagsrummet, händerna på pianotangenterna. Hon spelar en enkel melodi, felar ibland. Prova långsammare, ropar jag från köket. Hon skrattar. Jag vill bli bättre än pappa! Jag småler och vänder mig till mittenbarnet som suckar över sina mattetal. Vill du att vi räknar tillsammans? Han nickar motvilligt, men snart blir han ivrig när han hittar rätt svar. Barnens röster blandas med ljudet av kokande pasta. Jag skalar morötter, lyssnar på historier om vad de lekte på rasten. Jag var haj, säger en. Och du sprang för fort, svarar syskonet och skrattar högt. Plötsligt blir det bråk om en pensel. Ge hit, ropar en. Du målade över min giraff. Jag griper in, delar ut fler penslar, försöker lösa konflikten. Någon börjar genast sjunga och snart skrattar de alla igen. Kan vi få mellanmål nu? Frågar den yngsta. Jag lägger fram bröd, frukt och några små kex på ett fat. Barnen samlas runt köksbordet, fnissar, ibland gnabbas om vem som får sista bananen. Samtidigt steker jag köttbullar, tömmer diskmaskinen, lyssnar på klagomål och glada utrop. Små händer klappar händer, någon spiller mjölk över bordet. Jag suckar men ler ändå för mig själv. Skymningen faller utanför fönstret. Jag tänder lamporna i köket och ropar maten är klar. Ljuden av små fötter hörs på golvet.
Barnen samlas runt bordet. Några ivriga, några trötta. Den yngsta sätter sig direkt, gapar stort redan innan tallriken är fylld. De äldre hjälper till att bära in sallad och vatten. Vi sätter oss tillsammans och jag ser på dem ett ögonblick. Alla är här, i samma rum, och samtalet börjar genast. Fick du höra hur jag spelade piano? Frågar äldstan. Jag målade en räv, säger den andra. Jag fyller på deras glas och säger, berätta gärna mer. Vi pratar om dagens små och stora saker. Om vänskap, om missade stjärnor och roliga lekar. Skålarna skickas runt. Någon spiller en gång till, men ingen blir sur. Vi delar brödet, hjälps åt att skära små bitar till den minsta. Mellan tuggorna skrattas det högt. Jag märker hur trötta de börjar bli. Gnuggade ögon, gäspar. När maten är slut ställer vi tillsammans in tallrikarna i diskmaskinen. Tack för maten, mamma, säger mittenbarnet försiktigt. Jag säger, nu är det dags för badet. Barnen springer mot badrummet. Jag häller i varmt vatten och de hoppar i. Vattenlekarna börjar. Skum svävar på ytan. Någon tappar en leksaksanka, en annan stänker lite för mycket. Jag tvättar små ryggar och sköljer bort tvål ur håret. Efteråt sveper jag in dem i handdukar, turas om att krama varje ett. Vi går i tur och ordning till deras rum. Den yngsta vill ha sagan först. Hon trycker nallen mot bröstet och ser upp på mig. Jag sätter mig på kanten av sängen, läser långsamt ur favoritboken. Hennes ögonlock blir tyngre. Jag drar upp täcket till hakan, blåser ett litet godnattpuss och viskar. Sov gott, din skatt. Hos mittenbarnet sätter jag mig bredvid. Vi pratar om matte, om varför man ibland blir ledsen i skolan. Han frågar, kan vi cykla i helgen? Jag lovar, om det är fint väder, ja. Han lägger sig till rätta och mumlar godnatt. Den äldsta väntar i sitt rum, mer självständig men vill ändå prata en stund. Vi pratar om framtiden, om musik och vänskap. Ljusen är dämpade. Jag önskar godnatt. Och hon läser sedan själv vidare tills ögonen faller igen. När huset blir tyst stänger jag fönstren och låser ytterdörren. Jag sätter mig en stund i vardagsrummet. Det är varmt, lugnt, bara mitt eget andetag hörs. Jag tänker på dagen som gick, på allt vi hann och allt vi delade. Trots tröttheten känns värmen från allt det här. Det är kaos ibland, men också lycka och närhet. Jag lutar mig tillbaka och vet att allt är som det ska.